Jag ska lösa ekvationen kvadratroten ur A är lika med 5. Så det jag får göra här det är att kvadrera båda sidor. Jag upphöjer alltså vänstersidan med 2 och upphöjer högersidan med 2 här också. Och då så får jag att A är lika med 5 i kvadrat. Och a är alltså detsamma som 25. Sådär. Så A är lika med 25.